Ja, det är något. Ja. Varsågod. Försök att avstå huvudet på honom. Håll upp huvudet. Vi kan gå halva vägen fram mot skramlet. Titta på skramlet, Husse. Du kan gå hela vägen fram till skramlet. Jag tror att han har kollat färdigt. Ja. Du kan ropa på din hund. Kjäran, kom! Kjäran, kom här! Ja, det är bra. Kan du inte ta honom och komma hem? Det blir bra där, tack. Jag kan vända. Och precis som alla andra som valde ska jag två gånger. Jajamän. Varsågod. Det blir jättebra där, tack. Han tyckte jag var färdig i alla fall. Sådär.